Jag har ju lovat att återkomma med en film om stallet när det var färdigt. Och det är det nu. Så vi ska kika lite. Jag har bott hästar där i 8 månader. Så de är inbodda. Vi får se hur det ser ut då. Sådär. Här, så den som är uppmärksam kan jag se att det har kommit upp en vägg här. Där har vi gjort lite sadelkammare och foderkammare och grejer. Märtan springer och städar febrilt. Så här ser det ut när det är färdigt. 4 boxar. Vi använder 2 just nu. De här 2. Används. Och de här har vi inte börjat använda än. De är mest förvaring i. Hur stora är boxarna? Ja, eller de här är 3,5 gånger 3. Och de är 4,5 gånger 3. Så de här boxarna med slagportar är 4 gånger 3,5. Och de där är 3 gånger 3,5 meter. Jag berättade ju lite när vi satt upp i första filmen, lite så här små grejer vi hittade som strulade. Inga större grejer egentligen, det var lite skruvar och det var lite gjutskägg och sådär. Så det vi haft nu egentligen då att den här slagporten är skev. Den har slagit sig när de har försinkat den. Så den är jättekrånglig att öppna och stänga och sådär. Men det var inga problem, vi påtalade det och sen så kom det en ny på posten ganska fort. Bara att vi inte har fått upp den än. Det var mest för att vi inte använde den här boxen. Men det var inga konstigheter, fick en ny direkt så det var jättebra. Så det är väl det enda vi har haft annars sådär. Och om man ser, ni ser ju här kanske att det största problemet vi har haft är att vårt golv är väldigt snett så. Kollar man på den här slagporten så ser den ju väldigt sned ut. Och det är han inte. Utan det är vårt golv som är jättesnett. Nu kan man se här. Kanske man kan se här. Också. Att vi har fått göra bräddarna längre och längre och längre. Här. För att golvet är så snett. Annars skulle jag säga att har man ett... Oj. Där. Har man ett plant golv. Ordentligt. Så är det inga problem alls. Så sätter man 3-4 personer så sätter man upp hela det här stallet på en helg. Utan problem. Som sagt, för oss var det lite klurigt med just att det lutar så mycket. Man fick justera och ha sig hit och dit. Men det är också, man har ju justermåner i alla så här. Det går att skjuta in och ut. Överallt så här. Här med. Så det går att justera över allting. Det finns ju justermånader och allting överallt. Så att även om det är lite snett så går det att reda ut. Kan vi säga mer? Vad är det för fördelar, Märta, med ditt nya stall? Alltså själva stallet? Ja, det är ju där. Nej, men det är med ju boxarna och alltså de. Nej, men alltså, att det funkar att kombinera både slagdörr och skjutdörr. Ja, alltså, för det var ju vi tvungna att ha här eftersom vi inte kan, eftersom vi byggde vinkel här. Så måste vi, ja, vi kunde ha slagportar där med, men då hade det varit jobbigt om man skulle öppna båda. Ja, nu kan vi skjuta dem och öppna dem. Och om man ska ha häst i stallgången här också så är det lättare att ha en skjutdörr. Ja. Det är klart att det finns både positiva och negativa saker med skjutdörrar. Risken är att man, när man skjuter upp dörren och man ska gå ut med hästen, att den studsar tillbaka och går igen. Och så att man måste vara väldigt uppmärksam på när man leder ut den hästen, att man inte skjuter till den för hårt. Det är någon liten vassgrej på någon galvanisering som man får någon. Ja, men det var ju sånt vi såg också när vi skrev ihop det, att det var så att man inte fick ihop det riktigt. Man skulle skjuta i grejer. Som jag skulle behöva. Ja, men lite sådana här piggar och sådär. Annars så fungerar det bra, tycker jag. Där kan man också se det här med att man kan skjuta ut allting och justera. Jag kommer inte ihåg hur mycket det var. Man kunde skjuta ut dem. Det sa jag säkert i första videon. Jag tror att det kanske var 8+8. Eller något sånt där. Varje en. Ja, jag vet inte. Nej, men och sen är det plast. Så det är väl lätt att hålla rent kanske. Det var ju någonting som vi pratat om där. Vi fick byta ut de här.
För de var så korta. Ja, de var för korta så de var tvungna att byta ut. Så då köpte jag 2 stycken nya. För att få det att räcka ihop. Sen vet jag inte om det har med vårat snegolv att göra eller inte. Men det tror jag faktiskt inte. Vad kostar det? 80 000 eller något? Boxarna? Ja. Drygt. Eftersom att jag valde de här liggande dekorationsplanken så gick det på lite till. Ja, så att tar man bort de här så var det 5 000 kronor eller någonting. Ja. Om man nu inte är inne på design, bara vill ha funktionalitet så kommer jag ta bort 5 000 direkt. Men sen så var ju att det är plastplank här, var ju dubbla priset mot det vanliga gran. Men jag menar, det här behöver ju aldrig byta heller. Så att, men det går ju att komma undan bra mycket billigare än 80 000 om man köper trä och tar bort lite designprylar. Ja. Gör det. Men det här är skönt att inte behöva... Vi som har så lite stall kanske skulle kunna gjort taget en granplank för att det kommer inte bli samma slitage. Så är det skönt att veta att du skulle bara kunna plocka ner de här boxarna och sälja dem. Ja, för det är också en fördel alltså om man en dag inte vill ha stall längre. Eller någon annan köper och inte vill ha stall och vill göra garage, så är det jättelätt att plocka ur det. Det är ju egentligen bara, det enda man får är några borrhål i golvet. Och så, ja, i väggarna. Och sen kan man montera bort det och montera upp det utan att det är förstört liksom. Det är jättelätt att montera upp och ner så. Och flytta om man flyttat någon annanstans. Ja, men bygger man något platsbyggt med trä och grejer så måste man ju riva allting och svårare. Och det är liksom allt skruvat med bult och sådär, så det är bara att skruva säret och lägga till en hög. Så det är bra. Nej, de har väl inte hunnit nöta sönder något heller. 8 månader så att de har bott här, för de flyttade in i maj va? När det är december. Och som alltså, själva boxarna säger det inte blivit något knas med. Så det har varit jättebra. Men så länge de inte börjat tugga på våra träväggar heller. Ja, lite på den balken och så såg jag att hon har gjort lite i fönstret nu också. Men det var det lilla. Jag körde sånt antibit. Ja. Men inte på själva träväggarna har vi inte gjort den där. Ja. Alltså, som sagt, runt 80 000 för boxar. Sen naturligtvis har vi köpt fönster sådana här öppningsbara utåt. Men det har jag inte räknat med här. Och sådär. Vi började här var ju... fanns inte ens... golv eller någonting. Det var ju någon maskinhall här eller någonting. Nu är det typ färdigt. Alltså med kammare och grejer. Det måste vara 120-150 kvadrat eller någonting. Alltså om man säger in till. Stallet. Ja. Jag borde vara det. Jag har garage på 100. Så. Ja, något sånt. Alltså så blev det. Har ni sett det? Har ni några frågor eller något så är det bara skriva en kommentar. Så man kan svara på det. Det är ydreboxen, vad det vi körde med? Där två är det så står gnager i boxarna där inne. Den högra är ingen ko, det är en häst.